Välkommen till God vs. Gummy. Precis. Nu är det nära julafton. Nej, jag var aldrig nära. Var det för 21 idag, va? 21. Och det är ju därför vi berättar julevangeliet. För det är ju det hela handlar om. Jesus föddes. Precis. Men vi gör en liten speciala variant. Och han föds liksom inte den 24 i denna kalendern. På riktigt föds han egentligen 25. Ja, han föddes den 18. Ja. Ja, det. Men det är bara för att vi vill berätta om allt som hände i efterhand också. Precis, precis. Och det du ska berätta då, Anna. Det var nämligen så här att... Det var ju änglarna som kom till herdarna igår. När änglarna hade farit upp till himlen igen, eller var de nu for, så sjöng, då så hade de ju sjungit Ära vare Gud i höjden, och de hade berättat om att Jesus hade fötts och sådär. Och när änglarna försvann så sa herdarna, vi måste dit. Det är bara så, vi måste dit, det här, alltså detta är ju för speciellt för att missa. Så de lämnade nog fåren där faktiskt, så viktigt var det. För det står inget om att de tog med alla 150 får. Det hade ju varit jätte... Det har jag aldrig tänkt på. För att det brukar ju vara, om man har sådana här julbord med sånt, så är det ofta får som springer runt där inne hos Jesus. Där kanske tog med några. I alla fall. Så de sprang dit till det stallet som de hade förstått att de skulle vara i. Och så när de kom dit så såg de Josef och Maria och lilla Jesus. Och när de såg Josef och Maria och Jesus... Så böjde de sig ner på knä. Och det kanske du har sett i kyrkan någon gång eller någon annan som har gjort det. Och när man böjer sig ner på knä, då är det som att man bugar verkligen djupt för någon. Och Jesus, han var ju kungars kung och herrars herre. Just det. Så de bugade till Jesus och tillbad honom och tackade Gud för honom. Och de berättade för Josef och Maria vad som hade hänt med änglarna och hela den biten. Det hade varit jättespeciellt. Och de var så ivriga och de var så glada för att dels berätta allt som hade hänt och sen så att de fick berätta för Maria och Josef och så att de fick se Jesus och be till honom och sådär. Maria, hon sa nog inte så mycket egentligen, utan hon var mest tyst och så tänkte hon på allt det goda som hon hade fått höra om sitt lilla barn Jesus redan. Ja, och det speciella som hade hänt. Ja, precis, att allt stämde och det hade redan liksom skett så stora saker och Jesus var bara några timmar gammal. Det är häftigt. Vilket alltså. Liv. Spännande. Ja, det är spännande. Sen efter det. Ja, det ska jag berätta. Imorgon. Men nu är det väl lite... Gummy versus real food. Japp. Är ni redo? 3. 2. 1. Go! Nej. Ja, men det här är ju bra. Det är för vikten. Aha, okej. Okay. Jag tror inte skulle känna. Då kan du ta bort. Men vad fick du? Eller ska jag säga vad jag fick? Ja, du kan visa först. Jag fick grötriskorn. Alltså man brukar äta tomtegröt på jul. Men då brukar man ju koka det här så att det blir gott. Det här är risifrutt. Det är inte så nyttigt faktiskt. En gång skulle jag gå till en läkare och göra en sån hälsoundersökning. Och då hade jag inte hunnit äta frukost. Jag tog en risifrutt snabbt. Och när jag tog mina prover så sa de, vad har du ätit? För det var jättedåliga värden. Det var inte så nyttigt att äta en riktig frutti. Oj! Men det kan ju inte vara så nyttigt att äta hårda risgrynskorn. Nej, det kan inte vara. Men det goda är sällan nyttigt. Men risifrutti har ju samma typ av... Det här är ju som julbart. Ja, det är det, va? Det är absolut. Åh, vad gott det var. Det känns som att jag har vunnit de flesta gångerna. Ja. Jag har verkligen haft otur. Det här är gott. Det är med hallonsmak. Var det bra, Anna? Du kan få hälla upp här i den här. I den alltså. Såja. Det här var gott faktiskt. Men Lennart, ska jag äta detta? Det tycker jag. Och inget är ju värre än rödbetssallad eller tonfisk. Lyssna här. Ja då, äter jag. Nej, bara kör på. Vänta, ska vi höra när jag äter då? Min mat. Det här var ganska hårt och torrt och inte gott. Det här kan jag äta helt tyst. Har du det? Nej. Nej, så tyst kan jag äta. Det här var ju inte gott. Alltså det här... Jag tycker Gummy vs. Real Food var inte så kul. Tycker jag. Vill du prova några av mina? Ja, jag kan göra det. Bara för att vara... Oj, så kan jag... Nej, jag fick det här. Det var mycket godare. Måste jag äta? Oh. Nej. Okej. Okay. Nu ses vi imorgon igen. Och då ska jag berätta en grej.
Hej då! Hej då!